Thank you.
Moment da gesagt.
Díganme esta. Daş galiba. Almost a failed group. Yeah.
vagnen här. Thank you.
him.
detta. Har du stängt bandelin? Den går en hel del. De är inte programmerade rätt. Hela. Elva, tolv. 10:54. Hur kan det bli så? Har jag stämt fel eller? Nej. Jag har varit lite yr idag. 7:39. Ja, det här ser jag redan ut. Tur att jag har filmer. Ja, jag får nog ta